Plot? Ett. Två. Kör! Starten har gått. I loppen 9, Hotings bilbärgning till täten, ett klassik av Jäbo. Vi har som andra häst 2 mellanbyns Lalait. Sen har vi 4 Gransjöns Elvis, 3 Ella Maravilla, 5 Florian 2 och 6 Balla Allan. Sen fram i täten ett klassik av Jäbo med Idun Madsen. Vi har som andra häst 2 mellanbyns Lalait med Alice Sjödin. Sjölin. Sen har vi nummer 4 Gransjöns Elvis, Marcus Rosengren. 3 Ella Maravilla med Kevin Weidegren. 6 Balla Allan med Vilma Molund och 5 Florian 2 Emma Falström. På innerspår har vi 1 klassik av Jäbo. I andra spår 2 mellanbyns Lalait. Ut i tredje spår nummer 4 Gransjöns Elvis. Med som fjärde sitter vi 3 Ella Maravilla. 6 Balla Allan, 5 Florian 2. Då är det nummer 4 Gransjöns Elvis, Marcus Rosengren, som pressar sig till ledningen. Upp som andra häst 2 mellanbyns Lalait med Alice Sjölin. Vi har 1 klassik av Jäbo, Idun Madsen. 3 Ella Maravilla, Kevin Weidegren. 6 Balla Allan, Vilma Molund. 5 Florian, 2 Emma Falström. Men där fram i täten 4 Gransjöns Elvis, Marcus Rosengren. Vi har 4 Gransjöns Elvis. Och som andra häst hittar vi 2 mellanbyns Lalait. Vi har 3 Ella Maravilla. 1 klassik av Jäbo. 6 Balla Allan. Men Marcus Rosengren, han har fått flera längders ledning med nummer 4 Gransjöns Elvis. Följt av 2 mellanbyns Lalait. Vi har 3 Ella Maravilla. Men stor ledning 4 Gransjöns Elvis. Som andra häst tittar vi 2 mellanbyns Lalait med Alice Sjölin. Vi har 3 L.A. Maravilla med Kevin Weidegren. Det är 4 Gransjöns Elvis. Det är 2 mellanbyns Lalait, 3 L.A. Maravilla. Kommer in strax på upploppet i Hotings bilbärgning. Vi har 4 Gransjöns Elvis. Upp nu som andra häst nummer 3 L.A. Maravilla. Med där invändigt 2 mellanbyns Lalait. Det är 4 Gransjöns Elvis, 3 Ella Maravilla, 2 mellanbyns Lalait. Vi kommer in på upploppet. 4 Gransjöns Elvis, Marcus Rosengren. 2 mellanbyns Lalait, Alice Sjölin. 3 Ella Maravilla, Kevin Weidegren. Men Marcus Rosengren, han sitter blickstill i sulken 4 Gransjöns Elvis. Vi säger det här kort före mål. 4 Gransjöns Elvis, Marcus Rosengren. Har vunnit det här loppet, vilket det såg ut att vara med Marcus Rosengren, så är Marcus champion, ponychampion för året här på Hotingtravet. Och då passar vi på att dela ut det, tror jag, redan nu, så han slipper åka tillbaka i höstregnet om det nu blir ytterligare regn. Här kommer han. Marcus Rosengren, alltså med Gransjöns Elvis, som är från Solänget. Han har nu tagit 3 stycken segrar med samma häst. Resultatet klart till lopp 9. Där är segrare nummer 4 Gransjöns Elvis, Marcus Rosengren.
Tvåa var nummer 3, LA Maravilla, Kevin Weidegren. Och trea var nummer 2, Mellanbyns Lalait med Alice Sjölin. 4-3-2. 4-3-2 betyder att du har vunnit. Gratulerar. Tackar så jättemycket. Lätt som en plätt. Ja, ganska. Ja, det var du väl. Ja. Och 3 segrar med samma häst under det här meetinget som Hotingtravet har haft. Ja. Har du fler hästar? Jag har en till häst, ja. Men det är en ung häst så jag har inte börjat starta honom. Alltså, har du någon stor häst? Ingen stor häst. Vi har i familjen, men jag äger ingen stor häst. Det kommer att bli så, ja. Det tror jag. Nu ska du få pokaler och annat här. Det får du här, så du... Från oss på bilbärgningen. Du kanske behöver bärgningen. Från bilbärgningen. Ja. Nej då, nej då. Det är ju klämmigt. Tvåan och trean får också pokaler, ja. Och sen ska Marcus få championpriset. Det måste vi nog bärga. Va? Det måste vi nog bärga. Ja, han måste ha. Är det när matkorgen du vinner? Ska jag komma hem eller? Du får komma sen om du vill. Ja, ja. Vi tar championbilderna sen när du kommer över, va? Det blir bättre. Ja. Du kan hålla i den när du tar på. Ja, det tar vi direkt. Ja. Det är inte säkert att han kan göra regnare, så går vi härifrån så fort som fan. En jättefin fruktkorg fick han här också. Ta av dig glasögon också. Ta av mig detta och ser jag ingenting. Som sponsor. Och står du där? Står där nu. Titta ut, jag blev sugen på en ost där. Du ska inte ha någonting i det här. Tusen fint, får du den här också? Håll upp den för mig så ska jag... 50, 60, 120, 120. Håll upp den bredvid. Upp med gamla hästar. Ta den lugnt. Nej, vi tar det bara för dig. Jag har den här bilden nu som är beråd. Vad har du hand om för dig? Så, grattis. Jag kan inte fara med den här. Jag undrar om jag ska... Jag kan ta med den tillbaka efter... Du hörde det att den där osten fick jag. Nej. Okej, det är det. Jag håller fram det. Ja, det är ju... Den var tvåa, var det tre? Den var tvåa. Det är många som lägger sig i det. Seger i det 9:e loppet, Hoting bilbärgningsloppet, är alltså årets champion på Hotingtravet. Marcus Rosengren med Gransjöns Elvis. På andra plats i det här loppet kommer nummer 2, Mellanbyns Lalait. Och trea är nummer 3, LA Maravilla. Kevin Widegren och Alice Sjölin var det som körde tvåan. Här kommer de!